Yes, nu ska vi kolla på ett litet klipp på det nya NFT heter det, eller AFT, vad heter det den här skiten? Vadå? Man investerar i apor. Aha, NFT heter jag det. Vet jag inte. Mm. NFTs tror jag. Okay. Vår tids NFT ska vi se på nu. Bra. Varför investerar jag i vin? Till att börja med, det är inte så att jag vet allt om vin, men det är lätt att komma igång. Det är säkert. Vin har gett stabil avkastning med låg risk. För det tar inte mycket av min lediga tid. Jag har gjort många val för att trygga min familjs framtid. Vininvesteringar är en av dem. Läs mer om vininvesteringar och ladda ner vår kostnadsfria investeringsguide på rarewineinvest.se. Det är ju då Albin Ekdahl, ja, som har lagt några av sina ägg i korgen vininvestering. Ja. Vad tänker ni när ni ser det? Fabbe? Ja, det kanske inte var den starkaste reklamen. Jag tänker att så här, Albin är ju väldigt snygg. Han har ju sin, som vi pratade om där ute, att så här, han är lite, det blir ju lite Pirlo över att investera i vin. Och han är mittfältare och vill åt den här charmen. Jag har bott i Italien. Elegansen. Och det är ju samklang med honom. Mm. Men det blir ju också så här, det är ju väldigt reklamigt. Mm. Så det blir ju också en krock i det. Mm. Att man förstår varför, men det känns också lite jobbigt att titta på. Jag håller verkligen, det är roligt att du säger, för det känns ju verkligen som att någon kraft här, om det är Albins gäng eller vininvesteringsgänget som vill bygga honom till Sveriges Pirlo, ja, tycker jag känns jättetydligt. Ja. Mm. Jag respekterar liksom valet av skräddarsydd bransch. Om man ska göra reklam så är det bra om man bottnar i det. Så vi ska titta på ett försök till att göra detsamma nu. Spännande. Sätt på hörlurarna. Varför investerar jag i mjölk? Jaha, det är ju inte så att jag kan allt om mjölk. Nej, jag är fruktansvärt allergisk. Det är lätt att komma igång. Och det tar en del tid, vilket är skönt. Eftersom jag ju i övrigt inte har speciellt mycket på gång. Mjölk ger så gott som noll avkastning och har en väldigt kort livslängd. Alla beslut jag har tagit har på ett eller annat sätt gjort min familjs liv otryggare. Att investera i mjölk är ett av dem. Läs mer om mjölkinvesteringar. Beställ hans trilogi. Gå på hans stand-up. Se på svenska nyheter. Lyssna på hans poddar. Fotbollsmorgon, Mina vännerboken, Robinsonpodden, Studio Susanne. Gamla avsnitt av Kolla svensken och i viss mån AMK morgon. Allt detta hittar ni på robinberglund.se. Kanske. Ja, väldigt, väldigt roligt. Tack. Det var... Studio Susanne. Det var det jag fattade. Det var fan. Ska dit idag? Vad är det för något? Nej, en podd jag har. 200 följare. Eller lyssnare.